har fått på Arvidsson. Så vänder åt andra hållet istället. Mario Kempe. Lyckas han ta sig förbi också. Det gör han riktigt bra. Mål! Mario Kempe sätter i 2-1. Så otroligt starkt gjort av den här killen. Nummer 17, Mario Kempe. 2-1 Modo. Nogren igen. Bort mot Kempe. Och här har vi mål igen för Modo. Vad vackert det är när Mario Kempe gör 3-1 för gästerna. Lysande förarbete av Niklas Nogren. Och Mario... Det är en bra passning till Reger. Skjuter Rom strax utanför. Kempe, Reger. Mario Kempe letar skott av slut. Kommer själv i mål! Mario Kempe. 1-0. Ritola. Chans för Kempe som väljer att spela. Skott i mål! Richie Reger gör 2-2. Sekunder kvar på Leksands utvisningen. Modo försöker på. Här kommer avslutet in från Kempe. Skjuter från Reger. Stenhårt i mål. 3-2 Modo. Modo biter sig kvar i zonen. Kempe, Paulsson får pucken till Oskar Hedman. In till Kempe i mål. Mario Kempe sätter dit 1-0 för hemmalaget. Då är Chris Ebbot tillbaka i spel och det mål. 1-0 för Luleå. En styrning. Precis när Luleå blev fulltaligt. Mario Kempe som har... Det var viktigt Salmela. Och så är det en back utan klubba. Det är Sebastian Eriksson som har tappat. Han får en ny klubba. Ibland plockar upp sin den han har. Här är Modo. Mario Kempe avgör matchen. Med 28 sekunder kvar av förlängningsspelet. Så är det domaren i vägen och som skapar det här läget för Modo. Och där kommer 4-2. Edvin Hedberg med 2-1. Som sagt, Modo får chans på chans. Reggie. Ganska bra powerplay-spelare. Kempe i slottet. Kempe har sett 2-0. Ja, det låg nästan i luft. Plus lagkapten. Reger. Rickard Hedberg. Och sen kommer det skott i mål. Och då gör han mål till slut. Paulsson. Mario Kempe på mål. 4-2. Mario Kempe. Ritola ner till Kempe. Mario Kempe rundar in framför kassen. Pucken tar mål. Pucken går i mål av finländaren Jonas Lehtivuori. En galant passning från lagkamraten Mario Kempe. 1-1 mellan Modo. Fyra spel här med Mattias Ritola. Reger är på väg att tappa pucken. Gör inte det. Och den hamnar hos Kosa. Och i mål! Vid bortre stolpen. Vem är det som står där? Är Kempe va? Och han fortsätter. Som ser till så att Öviksdag tar ledningen. 1-0. Och så långa passet. Till Kempe. Mario Kempe. Ja, han får lite ut där. Mario Kempe skjuter. Returen tar han själv. Och i mål sen utav Mattias Ritola. Och det är den här formationen som vi talade om inledningsvis. Det är Ritola, det är Kempe och det är Paulsson. Det är Kempe som... Spelar lite galet, så blir det Modoläge. Mario Kempe som har ett friläge, vad väljer han att göra? Mål! Han väljer att göra mål såklart. 3-0 till Modo. Mario Kempe gör sitt 10:e mål för säsongen. Sundström, här kombinerar sig Modo fram på ett bra sätt. Och mål! Lika överraskande för Johan Holmqvist. Kommer det där skottet ifrån Kempe? 5-5, Mario Kempe kommer med bra fart i mål. Mario Kempe! Hur lyckas han göra mål från den vinkeln? Det är hejvilt åt alla kanter och här har vi ett jätteläge för Modo att kvittera. Nu gör man också. 2-2! Mario Kempe mot Robin Rahm. Burop är från hemmapubliken. Kempe gör mål! Det är kvitterat i Läkerol Arena. Och det är ett enormt jubel som bryter ut i bortaklacken. Låg och vi har
Boleslav är där och nypen. Mario Kempe hade chans i förlängningen med 15 sekunder kvar att bli matchhjälte. Nu kan han bli det i straffläggning istället. Mario Kempe skjuter i mål! Och Djurgården tar bonuspoängen och 2 poäng. Och en för Djurgården. Mario Kempe får andra chansen. Och han avgör. Djurgården vinner derbyt. 5:e omgången krävdes det att plocka in straffskjutandet i. Men när Mario Kempe får en andra chans, då tar Djurgården extra poängen och vinner derbyt. Inåt och uppåt i matchen. Då kommer Djurgården igen. En fräck dragning. Titta här. Kempe! Ja, det är ju han som kan lyckas med sån här grej. 3-3. Mario Kempe. I den andra perioden först. Och vet hur mycket han har spelat så här långt i matchen. Jo, 2 minuter och 41 sekunder. Och det där är ju elegant. Han vänder ju ut och in på Pavel Skerbek. Så det bara donar om det. Och